At Uppsala University, many students and teachers are taking a more cooperative approach to teaching and learning, seeing it as a shared responsibility. At Uppsala, we're referring to this spectrum of educational activity as active student participation. There are endless ways of working with active student participation, and we have encountered many examples of it at Uppsala University. For example, when students act as a resource in each other's learning. Det går allting från studenter som agerar som lärare för en dag, kanske leder ett enskilt moment i en kurs. Det är studenter som är mentorer eller som leder studentledda undervisningstillfällen, kompletterande diskussioner. Det är studenter som går ut till skolor och berättar om sina erfarenheter från högre utbildning på det sättet. Det är ambassadörer och rollfigurer. It can also be students engaged in the design of education, in co-creating curricula, running courses, evaluating and improving educational content, and students organizing events that go beyond the curriculum, highlighting issues that interest them or perspectives they feel are missing in their education. So why are people working in this way? Ja, jag tror att det är två saker framförallt. Det ena är för studenternas del själva. Att en aktiv studentmedverkan på riktigt, när man känner sig både sedd och förstådd och inkluderad. Det skapar ju alltså både motivation och intresse, eller det främjar det kan man säga. Men det är väl också så att man får möjlighet att ta ett eget ansvar för sitt lärande. Vilket i sin tur främjar lärandet, så att säga. Working in partnership can benefit both students and teachers. Research suggests things like students feel more engaged in their learning. And that might be that they have engaged more deeply with the material, that students feel they understand the learning process better. The research being done in co-creation and partnerships between students and teachers strongly supports working with active student participation. Actually, there is no research showing that passive students and students being passive will transform them and will make a difference. The other. Det är väl att det för högre utbildning i allmänhet också är en källa till kunskap att få med studenterna och deras syn på undervisningen, hur det går till, de mål man har och hur man når dem. Så att vi får en input som är från den äkta källan så att säga, nämligen studenterna som är de lärande. But should the students really have such a big say in education when the teachers hold the expertise? Jag tror för det första att det inte är meningen att studenterna ska ta över hela utbildningen och ersätta lärare. Jag tror snarare att det är att lärare och studenter kan komplettera varandra och kan ha olika roller, men som kan arbeta tillsammans för att skapa bättre kurser till exempel, eller en bättre utbildning som helhet. Min önskan är ju att det här blir tydligt över hela universitetet. Att man vet både som lärare och student att aktiv studentmedverkan höjer kvaliteten och alla jobbar med det som en självklarhet inom vårt universitet och det utvecklas för framtiden. Det blir högre kvalitet i utbildningen när vi jobbar tillsammans på det här sättet.